Jag föreläser om inspiration, ledarskap, teamwork. Men framförallt att du tar det egna ansvaret för din egen framgång. Så det jag vill att åhörarna tar med sig efter min föreläsning, det är att det handlar om 20% produkt, 20% enkelhet och 60% psykologi. För mig känns det helt otroligt. För mig känns det som att det är en pojkdröm som går i uppfyllelse. Alltså jag har ju hela mitt liv blivit omsagd att inte prata. Att tiga i guld. Men nu får jag prata och det har gått ifrån hjärnan till hjärtat. Jag är så glad och tacksam för den här nomineringen.